Nu får ni ta fram vad ni har av tålamod. Ja, det ser så ut. Säg, den där doktorn, han är visst indian, eller hur? Ja, han är Kichua indian. Hur så? Nej, ingenting särskilt. Jag bara undrar. Ja, 3 veckor. Det är inte klokt. 3 veckor utan att veta om han är ombord. Tusan också. Inte frågan om. Jag tänker inte vänta några 3 veckor. Redan i natt ska vi ha besked. Redan natt? Hur ska det gå till? Jag tänker gå ombord på Pakakamak. I natt. I natt? Ja men, de där granater. Pesten då? Va? Den tänker du inte alls på. Kapten. Jag kan slå vad om att alla ombord på båten är lika friska som vi. Ja, men doktorn, han sa ju... Doktorn, ja. Men han är indian. Av Kichua-stammen. Säger inte det någonting? Vem är det som har hand om kalkyl egentligen? Ja. Just det. Mm. Just. Stopp, stopp. Vi ror inte närmare. Annars kan de både se och höra oss. Ja, det har rätt. Men ska du verkligen fortsätta med det här? Jag har ju varnat dig för hajarna. Hajarna? De sover väl så här dags som alla andra? Ja, som du vill då. Det känns varmt i vattnet. Då vet du vad vi kom överens om. Är jag inte tillbaka senast om 2 timmar så underrättar du polisen. Hej så länge. Och du Milo, du är snäll och sköter dig. Ja, lycka till då. Lycka till, Tintin. Ja, vilken modig grabb i alla fall. Den grova ankarkättingen gick bra att klättra upp för. Och det var tur att det var så varmt i luften mitt i natten. För jag hade ju våta kläder på mig. Men nu var det svåraste kvar. Att smyga runt ombord utan att bli upptäckt. Är det någon där nere? Vem är det? Det kommer en till. Jag chansar på att smyga in i en hytt. Han gick vidare utan att se mig. Vad var det för tassande, Chiquito? Ingenting. Det var nog bara katten du hörde. Han går tillbaka till sin hytt. Och stänger dörren. Räddad. Det är någon som sover här inne. Jag måste ut härifrån. Ursäkta, men lite mer åt väster. Det finns bara en man i världen som pratar på det viset. Och det är professor Kalkyl. Professorn! Vakna, professor, det är jag, Tintin! Ja, men snälla, ni vakna! Det går inte att ruska liv i honom. Han är nog nersövd. Men vad är det här han har om handleden? Det är ju mumiens armband! Ja, visst!